Thanks again. Also, look at the safety operation. Helicopter. Det var en så kallad turnépremiär ikväll, vad det nu innebär. Men... ja, vi kör en lite äldre låt.
B-sida på Black Star, tror jag. Det är även Jay Hill Street Blues. Tack så mycket. Wow. Ska vi ta det en liten...
a lot of impacts. Full impact. Baserad på en skitfilm. Alla stora bruna kometer som kommer ner. Let's go.
gå tillbaks till dem. Kanske lite mer. Säkra tonerna. I say blow my cool. I'm George Michael. We'll be right back.
went the other way around. Ganska gammal låt. Det är ett ganska gramofon. Kan du vara en Gary Glitter låt för mig? Det är lite sånt. Thank you.
har ännu en liten goding från förr. Thank you.
Svålen här, Mattias Berghed, han fyller 25 idag. Tack för skön. Han lever. Han är äldst i bandet. Ja. Jag har lite present åt honom också. Så. Varsågod. Vi ska skicka honom till Indien så att han lär sig något. Han tackar så hjärtligt. Jag vet inte hur jag ska kunna återhjälta det. Tack så mycket. Alla av er. Och från oss alla till er alla. Så vi kör en ny låt, vår nya singel. Den heter Jehovah Sunrise. Don't you forget to put on fire.
tacka personalen på Liseberg, ni har varit underbara.